Och det kommer från att jag övar på min katron. Jag brukar öva på min katron i skogen eftersom den låter lika vackert som fåglarna. Vill du höra min låt igen? Jag önskar att vi kunde det långt, så du förstår. Vi försöker hitta din sultsult. Så kan vi följa med oss. Om vi alla blir sagt så kanske vi har en sultsult. Kom igen, hitta med oss. Milda Matilda, jag kan höra det. Det kommer ju därifrån. Kom, nu går vi. Ska vi använda för att få ut mer?